Hej och välkommen till oss på Liber. Anders Karlsson heter jag och tänkte ta med dig på en introduktion till våra digitala läromedel. Du kanske undrar varför matematik saknas här. Förklaringen är att vi har en särskild digital miljö för matematik och då finns en särskild introduktion för just matte. Så här ser fysik ut i vår Spektrum-serie. Det här är elevvyn som eleverna kommer in till så snart de öppnar sin fysikbok. Det här är för årskurs 7-9. Då ser ni att vi har kapitlerna i mitten, men de finns också till vänster här. Så det här är en meny vilken som helst. Jag kan öppna ljudkapitlet och se vad som finns där. Och jag kan stänga det. Om jag har en iPad och på så sätt lite mindre skärm, då kan jag ta bort menyn här till vänster. Bara använda menyn till mitten. Och när jag väljer ett kapitel, elektricitet, så ser jag att det finns ett pi-diagram här. Det talar om för mig som elev att här har kommit en bit på väg. Och när jag öppnar det här kapitlet så finns först en introduktion där faktiskt jag som lärare gör en kort introduktion som skapar förförståelse och förhoppningsvis gör eleverna lite mer intresserade och knyter an till frågor som de kanske vilar på. Dessutom kan man då se de olika avsnitten. Just här så finns det 6 avsnitt och plus perspektivet här nere till vänster. Det är där eleverna ska lära sig att granska och ta ställning till frågor som inte självklart har något svar ännu. Och gemensamt är avslutningen med sammanfattning och finalen. Men även här kan man se att jag har redan jobbat som elev här med elektrisk spänning och kommit en bit på väg. Och öppnar jag upp det här avsnittet, ja, då kommer jag till själva innehållet. Jag kan börja med en introduktion. Jag kan gå direkt till faktasidorna. För tänk på att i Liber Digital, alla ämnen, så har vi ju satt samman, integrerat både typisk faktabok, textbok med övningsbok om det har funnits, eller laborationer som i naturvetenskap och lärarhandledningen. Nu finns allting här. Så faktatexten kommer jag in till. Och här så kan jag helt enkelt bläddra framåt, sida för sida. Jag kan alltid ställa in textens storlek, jag kan göra den lite större, jag kan byta typsnitt och även bakgrundsfärg om jag vill. När jag har tittat och läst på faktasidorna så finns det då övningar av olika slag. Det finns testa dig själv. Och där ser du som lärare vilka elever har gjort testa dig själv och hur har det gått. Och sen kan man fortsätta utveckla sina förmågor. Så här ser det alltså ut i fysik. Frågan är, hur ser det ut i andra ämnena? Som elev så är det ingen större skillnad. Har man lärt sig att jobba i ett ämne så är det enkelt att jobba i andra ämnen. Nu tänker jag gå tillbaka och visa några egenskaper som har med just lärarens vy. Så från elevvy till lärarvy. Då hamnar vi i fysiken igen. Det som nu dyker upp som vi inte har sett tidigare, det är lärarhandledningen. Och den har vi gjort på det sättet att när jag öppnar de här, ja, då är det den generella beskrivningen om just fysik och det som är specifikt för fysik. Här finns också lärande lärarstöd. Det är våran fortbildningsdel som vi bjuder på i Liber Digital. Om vi klickar in på elektricitet och öppnar lärarhandledningen längst upp till höger här, ja, då kommer det innehåll från handledningen som är just kopplat till det här kapitlet och det här ämnesområdet och de centrala innehållspunkter som finns här. Jag bläddrar lite grann i menyn här så att ni kan se vad som finns. Och här finns även lektionsplanering och vi har kapitel som lite grann hänger ihop med varandra. Och så här fungerar det rakt igenom. Ju djupare man kommer in på ett avsnitt så kommer vi också till PowerPoints och vi kommer till laborationer. Jag går tillbaks till huvudmenyn igen för att dessutom visa att upp till vänster här så finns också prov och bedömning. Så här kan man då som lärare dela ut prov och rätta prov digitalt. Det jag vill visa ytterligare är de här små symbolerna som finns här på kapitlen. Det är nämligen så att i Liber Digital så kan du antingen visa alla kapitel som vi gör här på en gång. Men du kan också dölja kapitlerna eller rent av låsa dem. Vad är det för skillnad? Jo, om man döljer dem, då försvinner elektricitet från elevens vy. Låser du, då blir den lite svartvit. Man ser att elektricitet finns med i läromedlet, men man kan inte öppna det förrän jag som lärare har
öppnat upp det. Nu switchar jag över till elevvin bara för att ni ska se hur det ger sig till känna. Och då går vi till spektrum. Och då ser ni här att elektricitet är låst och det andra kapitlet har försvunnit. Så på så sätt så ser jag i det här fallet elektricitet. Men om vi går tillbaks snabbt igen till lärarvyn så ser ni att jag döljer ljudkapitlet. Och därför så i elevvyn så ser jag inte ljudkapitlet. På det här sättet så kan ni lite grann välja utifrån hur ni brukar jobba med era pedagogiska planer. Vi följer ju elevernas progression. Så den här ettan, det står för en elev i min klass. Så här har vi Sonja Karlsson. Och det betyder att när ettan står i den gråa rutan så har hon inte startat. Och när man börjar, då ligger alla elever i den här rutan. Så det, i ditt fall kanske det står 24 elever och du kan se vilka det är. Allt eftersom de jobbar så flyttas de till nästa ruta och till nästa ruta. Så du kan se vilka har påbörjat och är en bit in i kapitlet och vilka har gjort och klarat de flesta frågorna med bra resultat. Då ser du dem i den gula rutan. Och det här ser man också på avsnittsnivå. Om jag klickar in på solsystemet igen, då ser ni att här kan jag också se att Sonja finns här, har inte startat det här avsnittet. Och det här fungerar på samma sätt i alla andra ämnen från årskurs 4 till 9. Så med det sagt så hoppas jag att ni finner stort värde i våra digitala läromedel och jag vill önska er lycka till. Vi hjälper gärna till, mejla kundservice om det uppstår några problem.